Det finns ju saker de här kungarna har gjort, som Karl den 12 och Gustav II Adolf, som är fantastiska. Och de lyfts fram i sin tid och i eftertid. Så att det är de positiva och starka egenskaperna som de representerar. Inte minst att de ledde från täten, att de gick först och visade vägen. Och inte gömde sig och var korrumperad, utan verkligen stod upp och gick i täten för vårt folk. En tradition som varit stark länge. Länge var det så att exempelvis här i Göteborg, så att man stängde skolorna så eleverna kunde besöka torget. Det var hela samhället var med i traditionen. Nu har det ju minskat och nu är det ett fåtal föreningar som högtidlighåller hjältekonungen. Och backar du bara 10 år sedan så hade kommunfullmäktige ett firande med orkester här, så att det har gått, fortsätter att gå tillbaka, och det är väldigt synd, för att torget här med Gustav II Adolf är väldigt samlande och symboliskt för Göteborg. Det är ju den logotyp man ofta kan se på reklamblad, så är det ju statyn. Och att den inte hålls i ära, det är ju någonting som är motsatsen till samlande. Så att vi får göra den här traditionen vidare. För 10 år sedan.